så. Och så varje gång jag fixar min nytt plan så behöver jag göra samma sak om och om igen. Fast nu har du ett en nackdel. Jag är jävligt högt upp. Det är inte din nackdel. Lamberad ryss! Ja. När du är så där högt upp så skapar du contrails. Jag kan se dem. Ah. Det var väldigt uppenbart för mig vart du var någonstans. Ja. Men jag var också för otålig. Jag sköt iväg en robot på tok för tidigt. Jag vill se vart han tog vägen då. Det var något lättare att hitta, tycker man. Du har en radar till ditt förfogande, det har inte jag. Det är så jävla illa. Fan, finns det ingenting i Viggen? Det finns massor av saker i Viggen. Nu ska du inte hata på en klassiker. Det är bara det att det inte är ett toppmodernt jaktflygplan. Det är ett toppmodernt attackflygplan däremot. Jag kan ju stå på markradarn, så om du flyger väldigt nära marken så hittar jag dig enkelt. Okej. Okay. Där var någonting igen. Bara en signal dock. Only one ping, Vasily! One ping only! Aha, där var du. Med att ha luftstrid i Viggen, det är att man behöver bortse från navigationssystemet, och har man flugit Viggen tillräckligt länge, då är navigationssystemets ordelag. Ah. Där var du. Nej, det var en civil båt som min robot låste upp. Ja, där var du däremot. Din R60 kan inte ha träffat. Jag ser facklor, en annan sak som du har som inte jag har. Jag har ingen motmedelskapsel på den här kärran idag. Det kanske är någonting. Det är lugnt. Jag klarade av merchen och jag är nöjd med det. Jag bara hitta vart i helsike du tog vägen. Ja, det är där var du! Okej, då vet du mer än vad jag vet. Det gör jag. Ja, där. Jag har en robot kvar nu, så din respawn kommer bli väldigt intressant. Ja, piloten dog också. Förlora medvetandet så... Hälsa Stalin! Ska jag göra. Nej, men det är faktiskt en intressant sak jag noterat med just motmedel. Det är deras förmåga att
avslöja ens position mer än vad de hjälper i med andan åt. Så att fälla, så att alltså vi 37 använder ju ständigt facklor för att markera vart vi är någonstans. Så illa är det. Så fäller man dem för i annat än liksom robot på G, panik, så finns alltid den där lilla risken att fienden bara följer facklorna istället. Oh. Nej, men det var ju egentligen när du anföll båten där, så då vill jag tala om för dig var jag var någonstans. Säger du nu, ja. Nej, men saken var den, min radar, min robotrad, eller min robotsensor hade ju plockat upp dig. Så jag fick den här ändrade tonen någon sekund. Jag tänkte liksom bara, aha, han är nära vattenytan. Och sen så bara, nej, det var han inte. Det var en båt för stort för att vara honom. Och sen så såg jag robotskottet. Jag sköt aldrig någon robot. Jag hade hakan kvar. Aha, det förklarar saken. Jag var nämligen, hade jag vetat det så hade jag inte manövrerat på det sätt jag gjorde. För jag var övertygad om att du hade fått iväg en R60. Och R60 på det avståndet, det är fan inte roliga. Jag kallar dem knivar av anledningen av att de, när man är i en knivskarp sväng, eller skjuter mot ett mål som är i en knivskarp sväng, då är de din bästa vän. På MiG-21 så är de absolut det farligaste vapen MiG-21 kan bära. Och du kan bära 4 av dem på MiG-21 dessutom för att göra livet fullständigt jävla orättvist. Nej, men så... Och de träffar. De har rätt hög träffbild också. Men de har, och är ultramanövrerbara, men de kan bara avfyras på väldigt kort avstånd. Så, knife fight. Det hade i och för sig varit intressant att se hur du hade klarat det med automatkanonen dock. Vi får ordna ett nytt tillfälle för det. Nej, men sen så måste du och jag svängt åt samma håll, därför att jag upptäckte att jag var över dig, nämligen. Och jag saktade in lite när jag kom in över land. Och då dök du in under mig, så du och jag måste gjort en manöver så att du gled in i princip under mig där. Jävlar, ja. Nej, alltså jag svängde in efter dig. Men tyvärr så tappade jag lite kontrollen över planet i svängen. Och ja, sen försökte jag få tillbaka kontrollen och fortsätta och sen leta efter dig. I det ena och andra hållet. Just nu önskar jag dock att jag hade lastat på 24 Johan. Därför att jag lastade bara på 74 år. Jag har inte så många kvar av dem. Det är vad man vill om Johan, men den fungerar emellanåt rätt bra. Okej. Okay. Alltså, du borde verkligen skaffa Viggen. Det är ett trevligt flygplan. Ta inte så lång tid att lära sig heller. Ta en lång tid att bemästra dock, vilket är en annan sak, men... Nej, det är alltid. Just nu undrar jag vart han är någonstans. Har inte du respawnat? Jo då. Jag är... Ser. Jag håller mig fortfarande runt kring staden. Över land. Tsukumi. Ja, det är väl så den heter. Jag kommer in mot Tsukumi nu då. Över staden Tsukumi. Eller över och över. I närheten. Jag tänker inte göra det för lätt för dig. Det är det du har radarn till. På tal om det. Så har du hittat mig, yay. Nej, jag hörde din radarsändning. Ja, men jag hittade dig. Snart får du en... Där, ska vi se. Var fan här är det? Jaha, där nere. Alltså, du tror väl inte att jag tänker flyga högt? Shit, det där var lite väl ambitiöst kanske. Där såg vi någonting.
tappade visuellt på det. Jag klantar mig lite grann. Just för att jag vet riktigt alla symboler och sånt där på min... Du klantade inte. Ditt mål befinner sig bland en väldig massa andra mål. Det är det som hände och nu så är jag i trygghet igen. Haha! Jag menar, om din jaktradar inte kan skilja på mig och ett hus, då är det en bra, då är det bra för mig. Samma sak med roboten, ja. den behöver träffa mig och inte huset. Där har jag det igen. Nej, det har du. Där. Ja, du kommer få besvikelsen igen snart så. Om du kan se mig nu är jag väldigt förvånad. Det här är vad Viggen is all about. Användande av terrängen. Får se, vart var han någonstans då? Problemet är att jag har egentligen bara signalspaningen som kan hjälpa mig att hitta dig, vilket är väldigt, väldigt knepigt. Ja. Du är lite beroende av att jag hittar dig för du kan hitta mig. Såvida jag inte får liksom en skymt av dig någonstans. Där hade vi den skymten. Och samtidigt kan jag inte låta dig se mig för mycket heller. Utan det är väldigt beroende av att jag liksom får en fingervisning bara. Det är jätteintressant på det viset faktiskt. Du håller på att flyga mellan i dalgångar just nu. Dalgångar? Jag håller på att skrapa flamberade ekorrar ur mina luftintag. Jag fick en liten skymt av det på radarn här. Sen försvann det, så då är frågan var. Det är därför Eyeball Mark 1 är så mycket trevligare att använda. Det är liksom allt jag behöver göra, det är att rengöra min datorskärm för att den ska fungera bra. Nej, men jag har en liten nackdel på det. I normala fall så flyger jag med ett specialiserat dot-system som inte avslöjar vad fienden är, men som på en större skärm hjälper till att förstärka ett fientligt plan. Så att det blir fortfarande samma grade-in-effekt som om du ser planet. Men det fejdar inte ut, därför att det är tekniskt sett en dot. Okej. Det systemet går att... Jag stängde av det därför att jag tyckte inte det skulle vara rättvist i en sån här situation. Nej. Där hade vi det, ja. Det är sagt, jag ser det inte, jag har bara radarkänning. Du valde ett rätt stort stridsområde, eller hur? Ja, men vi... Nu vet vi ju här radet av var vi är. Närområdet, ja. Sen så är det också så, jag drar ju en hel del fördel av att ha obegränsat med bränsle också. Sen så när folk ser den här videon, nej men han slåss inte mot någon. Det är bara någon som sitter i chatten och snackar med honom. Så kunde jag aldrig upp dem. Se om vi hittar dig igen.
Det är ju faktiskt väldigt kul att leka kurr och gömma med radarn, för det är också en bra övning. För det är ju egentligen det en attackkärra ska göra i en sån här situation. Nu är frågan om du går in i bergen igen, eller? Eller om jag ligger så lågt över vattnet så att du tror att jag är en val. Ja, precis. Jag hade en känning av dina radarsignaler där ett tag, men inte under lång tid. Jag fick inte upp det i varje fall. Det tar jag som ett gott tecken. Ja, nej, jag... Nu när vi har hållit på här så har jag varit... Jag har sett dig 3 gånger på skärmen så att jag liksom har kunnat ta en låsning. Alltså saken är den att jag inte är övertygad om att en låsning på högt avstånd skulle hjälpa dig. Dels så skulle jag bryta den för fort. Och dels radarrobotarna på Mix 29 är inte riktigt de bästa. De funkar, men det finns bättre val. Och Mix 29 är dessvärre delegerad till att gå i närstrid med R60 eller R73 i slutändan. Mm. R60-arna har jag inte använt överhuvudtaget. Du har missat någonting. De är trevliga robotar. Jo, nu när du har berättat så ligger de som första alternativ här nu. Ja, så i den situation du är i just nu, där du kan tänkas behöva köra en pop-up där, på mig. Där är du. Där. Nu jävlar. Nu har jag dig. Nu har jag dig. Jag fick iväg en robot, tror jag, men jag är inte säker. Nej, det fick jag inte. Och det är väl nog lika bra det. Där fick du din jävel! Ah, attans. Nu har jag ingen aning om hur jag ska göra, för jag har inga robotar kvar. Där flög du över mitt vrak.